Tack så mycket. Jag ska säga att jag är bara en av författarna till den här, även Mats Larsson från Uppsala universitet har varit med. Och det jag ska försöka hinna med att säga någonting om på de här 15 minuterna, det är finanskriser och egentligen vad är en finanskris? Vi har ett stort problem med att överhuvudtaget definiera finanskriser. Och en annan sak är vilka är orsakerna? Och eftersom vi har tittat på alla finanskriser i Sverige så försöker vi titta på vilka likheter och särarter som det har varit mellan de här. Och det, om det går att hitta något samband. Jag ska också säga någonting om vilka som drabbades framför allt. Vad har staten gjort för att försöka agera som det som man kallar lender of last resort? För att se till att krisen hävs. Och vilka typer av konsekvenser har vi sett efter kriser? Och jag har också skrivit 2008-2009 och det tror jag inte kommer hinna säga så mycket om. Men den är med lite grann. Och när man ska försöka definiera i akademiska sammanhang en finanskris så handlar det väldigt mycket om att det är kreditmarknaden och finansmarknaden som inte fungerar på ett bra sätt. Att man brukar prata om att det är fallande priser på olika typer av tillgångar. Man ser konkurser bland många låntagare som sen sprider sig till intermediärerna, bankerna det vill säga. Och till slut så fungerar inte marknaden. Och jag tycker man kan säga det där lite enklare genom att säga att när inte bankerna gör sin huvuduppgift och säger mobilisera kapital, var en mellanhand mellan investerare och sparare och istället försöker skydda, då fungerar inte finansmarknaden, då har vi en kris. När man brukar prata om bankrun, eller vi kallar det panikuttagningar, men det är egentligen en av de här stora sakerna som brukar, här till exempel på Söderhavsbubblan på 1720-talet när alla som hade då lämnat in insättningar till banken så ville få ut dem väldigt fort. De var förberedda på att alla deras tillgångar var förbrukade. Vi har sett det många gånger här i 2007 i Northern Rock. Samma sak att alla insättare vill försöka få ut sina pengar. Och för att förstå det så måste man säga ett ord om det här med som kallas fractional reserve banking. Det vill säga att bankerna har ju byggt sin utlåning på hur mycket de lånar in. Problemet är att inlåningen från då kunder, från oss eller företag, är väldigt kortsiktigt. Medan dess utlåning är väldigt långsiktigt. Så att tappar man förtroende för en bank och vill ta ut sina insatta sparmedel, då kan inte banken fullgöra. Och det är det som man har försökt med olika typer av lagstiftning se till att bankerna inte är så sårbara. Och det är det Basel 3 ska försöka åstadkomma 2019. Och det är ganska intressant att man fortfarande använder samma system som är väldigt sårbar vid konjunkturnedgångar. I den här boken så har vi gjort det lite enkelt för oss. Vi tittar att det är två eller tre banker som har antingen gått omkull eller har tvungen att få hjälp från staten. Då har vi definierat det som en kris. Och det är också det här med vad man ska kalla. Vi säger att det finns fem stora kriser, eller om det är sex eller sju, beroende på hur man definierar det här. Och som ni ser, jag ska säga lite om de olika. På 1850-talet så handlar det framförallt om spekulationer i åkermark, fastigheter. På 1870-talet handlar det om järnvägsobligationer. Jag ska komma tillbaka lite till de här olika. 1907-1908 hade vi en fastighetskris. 20-talet, som var en av de värsta någonsin i svensk historia, handlar framförallt om industrisanering och en väldigt stor strukturomvandling efter första världskriget. 1930 var det bara Kryger. Utan Kryger så hade vi inte haft någon kris i Sverige. Fastighetskrisen 91-93 och så det här som 2008-2009. Nischbankskrisen där två, Carnegie Bank och HQ Bank. Samtidigt som SEB och Swedbank fick göra ett par nyemissioner för att överleva. Men det är också det här vad man ska definiera som en kris. Den första handlar egentligen om att det var en krigskonjunktur, Krimkriget. Och det blev en väldigt stor efterfrågan på olika typer av livsmedel. Och Sverige sålde både till båda sidorna i kriget, som vi brukar göra. Sen när kriget var över så hade man då pumpat upp priserna på väldigt mycket jordbruksfastigheter. Samtidigt som det blev en krasch på bankirverksamheten i Hamburg som drabbade Sverige väldigt hårt. 1870 så var det återigen krigskonjunktur från tyska kriget som såg till att det blev en boom. Och det var framförallt då det här med privata järnvägsobligationer. Jag ska säga något kort om det. Eftersom staten byggde stambanorna vid järnvägen i Sverige. Allting annat byggdes av privata bolag som finansierat via obligationer. Och det här blev en favorit
placering för bankerna. För de var väldigt, väldigt högt värderade jämfört med andra tillgångar. Så att det var framförallt det här med järnvägsobligationer. 1907 så är det återigen rysk-japanska kriget som är bakom som bommen. San Francisco-jordbävningen är sånt här som skapade problem med guldmyntfoten. Sverige, det är lite omdiskuterat vilken effekt jordbävningen hade. Och vi hade samtidigt en byggboom i Stockholm framförallt. Och samtidigt så höll man på och byggde upp det här som blev bankinspektioner. Så att det finns ingen ordentlig tillsyn av kreditmarknaden då. 20-talet, krigskonjunktur. Just det, jag hade lite bilder. Det här var Krim. Det här var en av de mest drabbade Bergslagernas järnvägsaktiebolag. Här har vi jordbävningen och där har vi första världskriget. Det är väl i princip. Och det som man framförallt ska sätta bort den där bilden. Det som framförallt hände på 20-talet eller under kriget, det var att när importen försvann så bildades väldigt mycket nya bolag som skulle substituera för sånt som försvann när blockader och sånt där. Så att då byggde man väldigt mycket bolag. Bankerna fick en mycket mer generös lagstiftning. Man kunde bilda emissionsbolag kallas de, ungefär som dagens riskkapitalbolag. Och de används till att göra stora rekonstruktioner och pumpade ut de här på börsen. Och man kan säga att 1917, omsättningen på börsen 1917 slogs inte förrän 1981. Så att det var en otrolig boom på den svenska börsmarknaden. Efter kriget när gränsen öppnades upp igen så var man tvungen att det var 20-25% av alla företag behövde rekonstrueras eller läggas ner. Så det var en industrisanering som heter duga. 30-talet var framförallt börskraschen. Och Ivar Kryger som jag återkommer till. 90-talet så är det väldigt tydligt att det är avregleringen av finansmarknaden som skapar problem. Men även att nya aktörer kom in som den mest kända över Gota Bank. Även när Nordbanken försökte kapa åt sig nya typer av kunder. Och en skattereform som kom väldigt olyckligt. Sen 2008 då, så är det framförallt subprime. Så där hade vi. Det är lite roligt med Ivar Kryger. Det här är en bilden precis efter börskraschen. Och en av få gånger vi har haft en svensk, jag tror Björn Borg också har varit med på Time framsida. Men här, så här, hur kunde svensken inte drabbas av krisen? Det gjorde han så småningom, men det tog 3 år. Där har vi 90-talet, när staten köper tillbaka Nordbanken. Och den där tycker jag är rolig, för det är lite John Berlin-tema. Lekterapi för alla försvunna miljarder för Nordbanken. Lehman Brothers är det som egentligen utlöser hela krisen 2008. Vad är det för gemensamma saker som vi har sett då? För det första så går det väldigt, väldigt bra. Snabb expansion. Oftast är det någon industrisektor eller någon typ av verksamhet som går väldigt, väldigt bra. Väldigt snabb tillväxt av utlåning. Bankerna är väldigt generösa och lånar ut pengar. Vi ser att det är en ökad konkurrens. Det vill säga att oftast så måste man konkurrera med kanske lägre räntor eller bättre villkor. Vilket också gör att man ofta tar kunder som andra banker har ratat. Väldigt mycket har skett i samband med stora avregleringar och omregleringar när man försökte effektivisera finansmarknaden, vilket efteråt har visat sig vara inte så genomtänkt. En annan sak som är då lite, det här med finansiella innovationer har också varit någonting, att det kommer nya typer av upplägg som visar sig ha vissa negativa tendenser. Och även en trist sak, det här med fria kapitalrörelser har varit någonting som har tyvärr visar sig vara ett stort problem, särskilt för små ekonomier som Sverige och Norge exempelvis. Att vi är väldigt beroende, att det är väldigt positivt när mycket utländskt kapital kommer in till landet. Händer någonting så försvinner det väldigt fort. Och då är vi extremt sårbara. En annan är att vi har haft problem med sådana här enhandskrediter, det vill säga att man lånar ut väldigt mycket till ett företag eller till en person eller en bransch. Och till exempel Kryger, han hade nästan 30% av den här banken som då heter Skandinaviska bankens utlåning. Och han var väldigt smart. Han var en av storägarna också i Skandinaviska banken och Handelsbanken. Så att han kunde kontrollera lite hur mycket lån han fick. En annan har vi sett också väldigt hög inflation. Vilka som har råkat illa ut? Ja, på 1850-talet så var det Sveriges dåvarande största affärsbank som heter Skånes Enskilda Bank. Som fick hjälp att rekonstrueras med hjälp av Riksbanken. Skandia hade också problem som hade bildats bara något år tidigare. Och det är intressant det här att han som var vd hade skapat ett bonussystem redan på 1850-talet som var väldigt generöst för hans räkning.
1879 så är det Stockholms enskilda bank, Wallenberg-sfären, som råkade väldigt illa ut och höll på att gå omkull. Och även väldigt många små privata bankirer som försvann från marknaden. 1908 var det mellanstora banker, framförallt i Norrland, som fick stora problem. 20-talet började Handelsbanken, 30-talet Skandinaviska banken, 90-talet Första Sparbanken, Nordbanken, Gota banken och Trygg Hansa som var ägare av Gota bank. Och 2008 Swedbank och SEB och Carnegie och HQ bank. Så att det har varit lite olika saker. Det som är lite intressant är att på 90-talet var det första gången som man såg att alla olika aktörer drabbades väldigt hårt. Tidigare har det alltid varit oftast affärsbankerna och vissa mindre nya typer av affärsbanker som blev drabbade. Hur har man löst det här, eller som man kallar det, lend of loss sort? Jo, 1858 så kunde man låna ut pengar genom Riksbanken och med hjälp av finansministern Johan August Gripenstedt. Och jag hade en liten bild på honom där. 1879 så är det faktiskt en av få gånger som en kung har hjälpt till med att rädda bankmarknaden. Då Oscar II gick demonstrativt in på Stockholms enskilda banks kontor och lämnade in ett par tusen lappar. Och genast så blir förtroendet mycket bättre för Stockholms enskilda bank. Men man tillsatte också något som heter järnvägshypoteksfonden. När man kunde belåna de här privata järnvägsobligationerna. För Riksbanken hade precis anslutit sig till guldmyntfoten och man var tvungen att skydda pariteten till guldet. Man kunde inte hjälpa till med någon krissanering. Och det är egentligen här man säger att Riksbanken ska inte hålla på och hjälpa till. Utan det måste Riksgäldskontoret eller nya typer av organisationer istället ta hand om. 1908 så är det en... Där hade vi Oskar. 1908 så är Bankinspektionen helt nyetablerad som en fristående statlig myndighet. Och det är framförallt chefen som heter Robert Benkert som åker runt till alla bolagsstämmor och tvingar dem att fusionera med andra bolag. Han bestämmer också vilka som ska ta över som vd. Och en liten kul sak, Härnösands enskilda bank fick Oskar Rydbäck som sen blev chef för Skandinaviska banken som jag kommer tillbaka till. Men han gick bara dit och sa åt dem, så här måste ni göra för att lösa det. Så att det var informella insatser för att lösa krisen. 20-talet så inrättar man då en organisation som ungefär som det här med Securum sen på 90-talet. En kreditkassan som den hette, som var ett samarbete mellan Riksbanken och affärsbankerna. Och då tvingade Riksbanken alla affärsbanker vara med för att minska det här med moraliska risker. Och det var en typiskt vanlig stödåtgärd att man ville ha mer privat intresse. 32 så fick Skandinaviska banken ett direktstöd av Riksbanken och affärsbankerna. Nu måste jag gå på lite snabbare. Och 90-talet så är det Banksystemnämnden och framförallt Securum. Det här är då Thorsson och Victor Moll som på 20-talet bildade kreditkassan. Och där var Oskar Rydbäck som var en av de få som har fått hamna i fängelse efter trolöshet mot huvudman, tror jag det heter. Bankstödsnämnden var chef Stefan Ingves, nuvarande riksbankschef, och Lars Tunnell som sen blev vd på SCB och nu är på Världsbanken. Och Bo Lundgren som borde vara med på 90-talet och på 2008 med Riksgälden. Det här med konsekvenser då. Ett sätt att titta på hur mycket det här påverkar BNP. Och tittar man på det här så är det väldigt tydligt att 1920-talet var den värsta krisen. Någonting som är då lite problematiskt är att BNP-tappet var större 2008-2009 än 1991-93. Och det är ju någonting som kan vara lite förvirrande. Så där behöver man titta på lite ofta. Att det är svårt att säga att kriser har bidragit till BNP har sjunkit. Utan det har mer varit framförallt första och andra världskriget som har gjort det. Vad har man för konsekvenser då? Man har sett kreditåtstramningar, man har sett rationaliseringar, väldigt mycket fusioner och uppköp. Där aktörer som drabbas tvingas gå upp med banker som inte har blivit drabbade. Och vi har sett vid varje kris har antalet aktörer på marknaden blivit färre. Det vill säga koncentrationsgraden har ökat, vilket oftast har lett till att konkurrensen är lägre och kunderna får betala ett högre pris. Och man kan väl bara säga det att de är ständigt återkommande. Det enda sättet att skydda sig är att man alltid tänker på en sund riskspridning. Man ska vara väldigt försiktig när man håller på med olika typer av investeringar och tar lån i utlandet. Och man ska vara väldigt noggrann och titta på konsekvensanalyser när man gör avregleringar. Hur kan det här påverka beteendet på finansiella marknaden?
Och där får jag väl vara färdig.